Vindrutetorkarbladen byts ut som tidigare. När tändningen är på och motorn avstängd, dra ner torkarspaken för att inta serviceläge för torkarna. Lyft upp torkararmen och tryck in haken. Samtidigt lossas bladet genom att trycka på sidorna och dra bladet längs torkararmen. Sätt tillbaka bladet genom att skjuta det längs torkararmen ända till haken klickar fast. Se till att det sitter ordentligt fast och sänk därefter torkararmen.